Vet att det är antagligen rostat fast det. Nej, det är det för att Men nu ska vi ha kaffe! Titta, nej, häll inte utanför, du häller ut. Nej, titta där så det ser ut. Gå och ställ tillbaka där. Ställ tillbaka, han håller på med, han tittar här. Kaffe överallt.